Hallå allesammans, välkommen tillbaka till en ny video. Idag står jag på Hypixel. Jag har inte laddat upp så mycket, ni vet det. Very sorry. Men jag kommer ladda upp lite mer nu igen. Jag känner att jag är lite mer motiverad. Jag har inte haft så mycket motivation, men nu efter ett tag så känner jag som att jag är lite mer motiverad helt enkelt. Och vi kan köra lite Skyward på Hypixel som, Hypixel som en liten uppvärmning helt enkelt. Och sen kommer jag nästa video kommer säkert vara en footdraft eller någonting om ni vill se det. Så jag lämnar gärna en like om vi skulle kunna nå 10 likes för att jag är lite tillbaka nu. Det var väldigt uppskattat. Men annars så tycker jag helt enkelt att vi ska gå och köra igång. Det finns lite nya kits också. Så det är riktigt nice. Men först ska vi ta den här. Den här kan också ta. Då tar vi och öppnar den sån. Okej, okay, nu kör vi. Ja, den här även om den är så bra. Jag är osäker. Vad får vi? Snowman pet, den legendary. Nice, den där ska jag vänta. Det kanske är här, här. Pet. Här, den här. Snowman. Åh. Den var ju legendary. Nice, okej. Okay. Men i alla fall, vi går in och tar en sån här. Vi kan ta den där. Ja, level up. Okej då. Okej. Nu ska vi i alla fall gå in den här och så, sen, och så se vad vi kan få. Skywars hos. Perfekt om vi ska ta lite Skywars. Vi kör med den här creeper egget. Och så kör vi. Vi provar den. Nästa gång tänker jag köra... Oj. Tänker jag köra med lådan så jag får en extra låda. Så. Vi får helt okej. Hallå? Hallå? Nej! Han är inne på... Han trodde att han var sneakyan. Jag har inga mer blocks på mig, orkar inte. Nej. Jag orkar inte, jag kommer hoppa ner här. Tänk jag gå ner här, tänk jag kolla, finns det några blocks? Den där var helt ok. Diamant boots. Båge. Generation. Det fanns en Emperor. Yes. Oh. Oh. Hej då. Okej. Hej. GG. GG. Det var en bra match. Jag var ganska tyst den matchen, men alltså det var ganska så här mycket med honom, han var ganska tråkig. Han tar öppna lite. Vad heter det? Sån här. Jag har inte fått vad heter det? Kanoner kit en enda gång. Och jag har fått guarding. Min kompis har fått det typ 6 gånger och gjort något mer sols än honom. Sämst. Andra då, vad kan man få? Någon bra? Kanonikit? Jag har guardian kit.
Nej. Vi kör en till. Vi kan köra två till sen. Eller tre. Jo, tre. Jag ska spara upp den här Juggernaut 1. För då blir det ganska bra. Då är region 1 för 2 sekunder. Så jag sparar upp den. Jag tror den kostar 5000. Så det är bra. Men i alla fall, vi går in och provar. Vi kör en team också. Vi kör en team. Adrian Killen, det är på YouTube. Bara så du vet. Semix i. Så. Nu kör vi. Vi kommer bli attackerade. Jag bara vet det. Nej, alltså det var faktiskt väldigt nära. Nej, GG. Men i alla fall, det var allt för den här videon. En liten uppdateringsvideo, men bara för att berätta att jag har tänkt ladda upp lite mer nu. Så hoppas ni gillar det. Och kanske även lite factions på Psycho Witch. Jag köpte Warlock rank, kommer att uppgradera till Necromancer sen. Men, så det är väl det. Ni får gärna kommentera om ni vill vad jag ska spela. Om ni vill se Clash Royale lite mer bättre. Alltså lite mer roligare, för det var så jäkla dålig video, men alla. Och sen om vi vill se mer FIFA, om jag ska köra lite Foot Champions, lite Discord Challenges, vad som helst egentligen. Men Psych! That's the wrong number! Men för att jag ska kunna veta det så tycker jag det bästa sättet är att likea videon och kommentera. Men annars har jag inget mer att säga, så vi hörs i nästa video. Hejdå!